Jag har fått ett av de absolut finaste priser någon människa kan få. Jag är mycket hedrad och rörd. Tack snälla. Tumba Johansson, nummer 7, sågas igenom och vispar in pucken. Hockeyhistorien började inte igår. Kunskap har byggts till kunskap och Sven Tumba är en av dem som la grunden. Hans största ögonblick var hemkomsten efter VM-guldet i Colorado Springs 1962. Tumba fick ju också en liknande trofé som bäste forward. Var det en överraskning, Tumba? Jag tycker det var en överraskning. Alltså, jag hade inte alls räknat med det. Och det var många som var bra där. Framförallt tycker jag det skulle varit så att hela svenska laget skulle ha haft någonting gemensamt och inte bara två grabbar, utan vi har gjort en prestation allihopa. Sven Tumbas planer var alltid högt flygande, för han var visionären som vägrade se gränser för det möjliga. Att han blev svensk mästare i sin hobbysport fotboll är talande, för han var en multitalang vars unika personliga lyskraft kunde ha gjort honom till en tidig mångmiljonär, om det hade varit möjligt på den tiden. Direkt kan man inte tjäna pengar på idrotten bara därför att då måste det gå under bordet och såna här saker, och sånt känner inte jag till. Och det tycker jag allmänheten ska förstå, att sånt existerar inte inom idrotten på det sättet som de inbillar sig. Den första matchen mötte Sverige värdlandet Schweiz och 3 kronor var nog ofint att trycka ner motståndarna i skorna med inte mindre än 9-2. En del av fullträffarna kan avnjutas på dessa filmmetrar. Det har gått 66 år sedan Sverige vann sitt första VM-guld i ishockey. Det vimlar inte av bilder, men nog ser det här ut som Sven Tumbas oefterhärmliga stil. Och 4 år senare så var det dags för guld igen, i Moskva, och en avgörande match mot just Sovjet där Sverige behövde oavgjort men låg under med 4-2. Och ryssarna har gjort en sån här idiotisk taktik då. De har nämligen satt en kille som skulle bevaka mig hela matchen. Och han, Igorov eller vad han kan heta, han kom fram till mig, sög tag i mina brallor så här, och så åkte han bredvid mig hela matchen. Så jag morsade på honom och så här, hej gabben, nu åker vi fram till Nikolajev där borta. Jag ska snacka med honom ett tag, tänkte jag. Så här, jag är ju listig mycket. Så jag förstod ju hur man skulle lägga upp det. Så jag sa till honom, nu åker jag fram till den killen. Och så markerar jag honom. Med den påföljde att den killen som markerade mig åkte med mig, vet du. Och så åkte jag med en annan grabben. Och på det viset så var det hela tiden 2 ryssar som åkte med mig. Så vi åkte 3 stycken och snackade ryska där hela tiden. Och det är klart att det gjorde ju att Eje, Lindström till vänster och Garvis med till höger, de var ju helt fria. De höll på att få lappsjuka grabbarna, så ensamma var de. Eje Lindström har pucken. Puchkov hade ingen chans. 4-3 till Sovjet. Och när då Eje gjorde sitt 3:e mål, då började ryssarna bli skakiga. De började darra i knäna och allting. Och det utnyttjade vi, tänkte, ja grabbar, lugnt, vi ska ordna 4:an snart också. Men så när tiden började gå närma sig slutet, då stod Garvis, lilla Garvis, han är inte större än en pingvin ungefär. Han ställde sig bakom målet, bakom ryssarnas mål, bakom Puchkov. Varför han stod där, det förstår inte jag riktigt heller, för att det måste ju vara lättare att göra mål framifrån, för öppningen är på framsidan. Men han stod i alla fall bakom målet. Och plötsligt fick han en passning. Pucken kom direkt till hans klubba. Han spanade lite på klockan och sa, nu är det nog dags, tänkte han. Jag tror han till och med visslade. Han tog det ju hur långt, han är ju lugn killen och sådär, sansat. Varpå han bara drog ut pucken och satte den i mål på det här viset. Och där har vi pucken i mål. Det var Garvis Mette. Så jämnade upp det 4-4. Sverige vann VM-guld igen, och visst blev Sven Tumba utsedd till turneringens bäste forward. Tumba är förstås den svensk som har gjort flest VM-poäng genom tiderna och den som har spelat flest VM, 14 stycken. Dessutom har han 3 VM-guld. Här VM 1962 och ett av de mest klassiska referaten. Han ser på högkanten till Mäte som tvärvänder just före den blå linjen, spelar bakåt, skriver till Masen. Och Masen brann fram till Tumba, tar över den blå linjen, bra läge, nu skjuter den. Och det var! Det var! Det var! Oj, ett par skott! Toppar nu, tar in Masen. Och det är Nilsson, Nilsson där och så på en långpunkt. Och kan glida in i mål, den kan glida in i mål, den gör det! Den glider in i mål! Jag är fortfarande inne i saken så mycket, så att det är en del av mitt liv, och är man tillräckligt förälskad i det spelet så kan man inte släppa det. Vad ska du göra sen? Ja, jag får syssla med mycket affärer och sånt här igång som måste gå parallellt med idrotten. Minnena kommer så.
skrattar till mig. Nu är allt borta, jag fattar det ej. Borta är huset där murgrönan klängde. Borta är grinden där vi stod och hängde. Lyckliga gata du som varje dag hörde vårt glam. Tack ska du ha.